gena över grannens tom. Och så kom jag med mina skidor och stavar här och knackade på hos pappa. Och så gick vi till garaget här. Och där hade han vallalådan. Så då stod en frysbox här. Så det blev ett perfekt bord som han kunde fälla upp vallalådan och fundera vad det var för något. Det var ju nästan alltid blå extra. Har du den där? Jajamän! Ja, precis. Den här lådan, magiska boxen som skulle få... Vilken... Det var ofta... Det doftar ju mycket kära när man öppnar den här. Så... Den här korken har varit med. Den har varit med länge. Jag har mycket så här förväntansfullhet när jag kom hit och visste att jag skulle få iväg på skidträning. Och det var ju mycket glädje, känns det som, att jag förknippar med de här dofterna av kära och hur pappa drog upp garagedörren och la på fäste på mina skidor.